Every time we decide upon a project like this, we always have a plan, and we always have a plan B, plan C, and E, and so forth. We always have a backup plan. Backup plan 1, backup plan 2, but there's always going to be something that sidewinds us and makes us realize we're going to have to scrap the entire idea, start all over with something completely different. But this time around, actually, the plan was, from beginning and end of list, record 5 songs, vocals only, and a guitar solo at Top Floor Studios, with Jakob Herrman behind the mixing console, and Martin Brisshäll was going to produce, basically. And we made it, apart from a few small minor details like postponing, but that's besides the point. We actually did it. We went through with the plan. We made it. Ja, jag tror Dave har fler givet än Här har du musiken, här har du din sång, här har du talkbacken där inifrån. Och behövs det metronom så lägger du på den någon annanstans. Liksom. Och sen om du tycker då att min sång är lite hög, så trycker du på din sång och så sänker du den där. The story of Windymills is a long and interesting one, and I'm going to have to address that at some point. But today, Windymills is basically a bunch of good friends having a great time together. And we do what we want. We don't care if we play pop, rock, electro, metal, or goth. I mean, we do what we feel is necessary to get our point across. Jaha, vad börjar vi? Jag fick ju ledigt. Ja, så jag har ju fan sovit en natt och grejer. Ja, det är helt fantastiskt. Vad inte det till liksom. Du får en naturlig liksom... Trycker ner axlarna mot oss. Precis, det ska liksom spänna över skulderbladen och baksidan ryggen. Martin wasn't just going to play the guitar or be the producer of this vocal recording. We wanted him to take a more holistic approach, if you can call it that. We're talking warming up, breathing, dialect coach, everything, basically. Apart from that, we've decided to have our own separate roles in this. Like Jakob is going to be engineer, and only the engineer of the whole thing. And that was all he's going to do. Martin's going to produce, and I'm just going to sing for once, and just take care of the creative bit, instead of try to do everything all at once and risk failing a couple of things in the process. I mean, it has happened. And Annika is going to film the whole thing. Så känner du liksom, framförallt när magen går ut, liksom att det ska spänna i. Och så kan vi liksom redan där börja känna lite på noteringar på vilka ord känns som att vi behöver kika lite på och lite sånt där. Och så tar vi det därifrån helt enkelt. Så jobbar vi konsekvent så hela tiden. Vi tar nästa låt och kör igenom helt och hållet utan att lägga för mycket liksom, fokus på energi. Alltså, så här, liksom, det ska vara ungefär där det är. Men du ska inte slita ut det heller. Liksom, så här. Nej, precis. Jag ska försöka köra hyfsat chill i början. Men slutar med den här låten då ska jag försöka ångesthojta lite smått i alla fall. Absolut. I think this project is also evidence of our flexibility, rock, pop, electronic, as well as jazz, always with a few layers of indie and or alternative. I never liked borders or limitations, even though I always wanted to keep things simple in order to explain things easier. Even some cash though in small amounts, it's like nothing happened for whatever reason. Yes. Vi ska tänka på timingen också. Och sen tredje raden där, No More Accusations. Var lite säkrare när du går in på den också. It's like nothing happened for whatever reason.
Listener någonting så. Men ta den en gång till. Mycket bättre. Jag behöver känna det som. Mycket bättre. 1, 2, 3. It's like nothing happened. Ja, men precis. Liksom. Och det, It's like nothing happened kanske. så att och använd händerna, det är också en sån här skön. Liksom. Man står så här liksom. Så när du väl ska in liksom, och ge någonting, liksom, fan, använd händerna. Alltså gestikulera. Hade du suttit i baren så hade du gjort exakt samma sak. But none of that matters. If she don't come back. If she don't come back. Det jag märker är, ja men till exempel då på refrängdelen, liksom där gon-partierna, när du håller ut. Så det känns lite som att du sjunger lite forcerat. Det blir att du pushar dig själv lite så. Ja men det här lite, vad ska jag säga, nästan att det ska låta rockigt för att det ska låta rockigt. Att det är liksom så här, alltså liksom så här. Det är väldigt mycket hals som ligger i vägen liksom. Man kanske inte ska ta i så mycket då. Nej, alltså det jag tänker är liksom att det är många som gör den, har den approach. Jag har ju det också liksom, att man distar rösten eller att man jobbar med halsen liksom, för att få det att låta coolt. Ja, precis. Cool. Så den ligger lite precis i skarven på där du kan leverera full röst och där du kan liksom... Nej, men precis. Där du måste bli lite det är för lågt för att jag ska kunna ta i och det ligger inte där jag skulle kunna ta i. Nej. Förutom då i slutet så där nu är jag hemma. Precis liksom. Så who will miss me when I'm gone? Som så här. Men jag vill inte hålla ut på gone. Jag vill ha liksom gone. Ja. Who will miss me when I'm gone? Will you? No. Sometimes I feel so empty deep inside. I can't run, but I can't hide. I don't want to talk about it, not with you. But I know what I must do. Nu måste jag fan vara rätt liksom. Ja. Gör jag bara en trippelkoll. I'm walking cautiously and slowly down the street, avoiding everyone I meet. It's cold and dark and I don't know if it's a night or just the absence of light. Ja, precis, för det är liksom... För jag tror att du hänger upp det lite mentalt på att du ska sjunga You Are Dead en gång. Och då blir det liksom att då vill du liksom... När du har klarat det så vill du bara avsluta lite för snabbt liksom. Så försök att ta alltihop igen och pusha igenom och verkligen liksom bara dra ett enda liksom... And you keep running until you are dead and gone. It's a... Och sen kan du släppa It's a där liksom, så kan vi ta den tagningen sen liksom. Får du bättre kraft där. When you don't know what you've done, but it's like you're on the run, and you keep running until you are dead and gone. It's a long, long, long way to hell.
It's a perfect day without you. It's a brave new world without you. And I am sure that I'll go on without you. And I swear I heard my name, but it makes the same. You'd never admit it out of shame. And I promised I wouldn't fret, but I'm trying to regret the first time that we ever met. Yeah. Med ett par glömda texter och grejer så tyckte jag det känns som det satt ganska okej faktiskt. Empty cans on the floor. Jag säger inte emot. Jag kommer säga att jag har lite problem för det var mycket längre den versen. Jaha. We got empty cans on the floor. Så Jaha. och egentligen så borde det vara beer cans on the floor. Eller empty bottles on the floor. Beer cans är lättare men det känns... Det är beroende på hur tungt alkoholiserad du ska vara i låten. Ja, empty bottles on the floor. Ja, det är Vad kallar vi det här då? Ja, bögrefräng. Det kan vi inte kalla det. Jag tycker det är synd att den här refrängen inte kommer en tredje gång, för den är jävligt bra. Det är här man bara vill ha den här jävla refrängen. Orsaken till att jag kände det var egentligen bara att jag saknade en grej som jag absolut hade gjort. Och det är ju att göra en tredje refräng med break på ettan. Bara för att... But it won't change anything. Jag tycker sånt. Nu är han jobbig här, för jag är inte den som är den. Jag kan ju alltså utan Nej, problem... du ska inte lyssna på vad jag säger. Varför inte? Du ska bara... Du har inte betalat honom som var producent. Exakt. Det var tekniskt. Det är inte för en gång skulle det inte min grej nu. Var det någon som hörde mig säga igår att I don't give a fuck vem som gör vad, bara det ska bli bättre? Ja, alltså... Jag har inget emot att lägga in en refräng till här. Alltså. Jag är väldigt ovan med så som jag har gjort flera av de här låtarna. Liksom. Inget intro på den här låten. Synt på den här låten. What the fuck? Liksom där, won't change anything. Liksom. Ja, Men så länge du liksom bara känner liksom att du har kontroll på det så är det fine. Jättebra. Men vi har take-såset. Men ta en till. Ja, och bara fokusera på verkligen landa på slagen nu. Så det är verkligen som... Ge oss på det här. En take. En take. No mistake. No mistake. Piece of cake. Yes. But it won't change anything. No, it won't stop anything. No, it won't do anything at all. Hittar vi din lilla whiskyröst då? Du ska inte harkla med varandra. I remember. Typ så. Fast... Jag tror att jag ska mumla, jag ska bara liksom prata i skrovla på något sätt. Ja, precis. Tar du mycket på den här låten? Nej. Okay. Då kör vi. Ja.
var längre kvar. It was raining and we were soaking wet. Yeah! Det är ju en sån jävla one-take-låt. Ja. Ja, faktiskt. Ja, men det, framförallt just på, om man tänker på refrängerna. That none of us would go away. Det awayet är låg konsekvent lite surt. Så där får du tänka uppåt. Liksom. Lägg en liten note på den att du ska lite Norge där. Det är det partiet som är lite nyskål. Vad tänker du? Du spelar där uppe. Och så här vill jag att du ska spela på. Så kör vi. Men då vill vi ändå ha den. Lite efter. Ja! Ta mig fan. Vill du veta vad jag gjorde? Koppla rätt. Världens sjukaste grej. Just det, nu ska vi se här. Gitarr in Ja, i DIn. just det. Through från DIn. Mm. In i stämbrutten. Från output in i alla våra saker som bara ökar på noise så in i helvete. In i stärkare, vi säger att det är stärkare, så in i stärkare. Sen kommer effektloopen ut här. Ja. Och den styrs då av den här burken. Så man kan slå på effektloopen. Det är en process jag inte kan. Slida den igen.